Ja, jag tänkte uppmärksamma en grej som jag upptäckt här. Ni kollar här, vår hyresvärd har satt ut lite såna här skyltar. Där står god jul och så en kyckling, balder.se. Tänkte jag så här, ah, det var en jävla felstavad skylt. Det är en kyckling med god jul, det, liksom, det rimmar ju inte så här bra. Så här, dåligt aprilskämt den 26 mars ungefär. Men kolla här, det var inte en skylt. Det är liksom 10 000 skyltar. Ni ser de här god julskyltarna här. Så fortsätter det. Här. Där borta. Där. Här. Ja, ni ser ju. Det står ju liksom. Ni ser de här röda skyltarna. Var tionde meter i olika riktningar. Här. Och här borta. Jag menar, det här är inte ens roligt. Alltså, ska det vara något aprilskämt eller vad fan är det? Slösa skyltar på det här viset. Med ett dåligt jävla god jul och sen påskkyckling. Jag menar, vilken jävla humor. Ja, men det är inte ens roligt alltså. Dä! Va? Ja, men kolla. Jag menar, om man felbeställer en skylt. Det är väl en sak, men man sätter väl inte upp så här 10 000 god julskyltar med en påskkyckling. Nej, jag tycker det är fan sjukt alltså. Va? Riktigt dåligt skämt alltså. Det är inte ens första april, det är ju fan en vecka dit. Smackar de upp 10 000 miljoner god julskyltar med en påskkyckling på. Det är riktigt dåligt. God jul. Det ska ju fan stå glad påsk på dem. Ah, vad jävla måtta på det. God jul överallt. Alltså massinvasionen av god jul-skyltar bara fortsätter. Alltså de finns i varenda jävla hörn här. Vi ska gå runt här och titta. Och här håller de på att bygga. Här har de inte satt ut något skjuta. Här får satt ingen i gräskopan i alla fall. Inte någonting i hålen här heller. Nej, men vad fan. Balder, skärp er för fan. Det här var fan inte ens roligt alltså. Jag kan tänka mig att en god jul var skälstav alltså. Är det påskkycklingar vi hör här? Va? Va? Nej. Nej, men liksom. Chip, chip. Aj, jag förstår inte det där. Nej, jag gör inte heller det. Va? Jag gör inte heller det. Jag tror det är fler som inte gör. Det var lite överdrivet. Det var någon som sa om det att de tänker att det ska vara klart med något bygge till och sådana grejer. Jag vet inte, det är långsökt det här. Jag menar, det är 1, 2, 3, jag vet inte hur många jag räknat. Jag har gått inom det här kvarteret på där vi bor och det är ju säkert 20-30 minuter. Förut när jag gick hemifrån så gick jag den vägen och kollade jag in på bakom där. Var det skyltar här också? Ja, överallt. Överallt? Ja. Ja, det slöser i med våra hyrespengar. Ja, då kostar inte en sån tid. Ja, det kostar ju att trycka och sen trycka fel. Och jag menar, en kyckling är det ju på där. Jag vet. Samtidigt är det så jävla dumt. Jag menar, skriver man glad post, då hade man blivit gladare. Jo, men även om det var glad post så är det alldeles för många. Ja, men det känns som det stämmer inte. Först är det alldeles för många, ja. Och sen är det god jul. Ja. Glad att skratta till, åh, det var felstavat. När man ser så här många och så här tätt, då känns det liksom onödigt. Ja, det också. Det känns som att varför skulle Balder sätta ut så många? Och varför så felstavat? Alltså, många felstavat, det går inte ihop. Ja, och så, det är inte ens första april, då kan jag tänka på att göra ett lite så här halvdåligt aprilskämt. Men ändå. Ja. Och som ni hörde av den här damen här, så är det ju inte bara det här som vi ser här, utan det är liksom husen här bakom också. Alltså kvarterna, alltså hus, det är säkert, det är 8, eller jag vet inte, ni ser de här husen här.
Och det vimlar de här skyltar där också. Och det är ju bara slöseri med pengar. Jag menar, det är inte ens roligt. En skylt är roligt, Balder, men hålla på så här, det är riktigt. Jag tänkte så här, ja, det ska bli intressant att höra er förklaring imorgon. Faktiskt. Va? Nej, minsann, det här var inte roligt.